Och jag förstår ju som att du kan bekräfta att ni har gjort fynd idag. Berätta, vad har hänt hittills? Ja, vi har gjort flera fynd, varav ett fynd som betecknas som mycket intressant av polisen. Då. Och vad är det? Kan ni berätta det? Nej, vi kan ju inte berätta i detalj vad det är för någonting. Det har vi inte möjlighet att göra då. Utan det är vad jag kan säga. Mm. När gjordes det här fyndet idag? Det är väl 45 minuter sedan nu kanske, ungefär. Mm. Och vad fick ni då för respons av polisen? Berätta det du kan. Ja, det jag kan berätta är att de tog sig omedelbart till platsen där fyndet gjordes och befinner sig där nu. De har inte spärrat av ännu, men det kan kanske bli aktuellt så småningom, det vet jag inte. Mm. Och när man gör ett sånt här fynd då, som faktiskt är av stort intresse, vad händer då? Avstannar allt sökarbete under tiden? Ja, i just den patrullen, ja. Mm. De stannar upp och det är patrullledaren som är först tillsammans med den som gör fyndet och som gör en bedömning om det här är av intresse eller inte. Då. Mm. Och nästa steg är att ta kontakt med vår sambandscentral då. Och det görs nästa bedömning och sen går det över till polisen och så gör polisen då en slutlig bedömning om fyndet är av intresse eller inte. Mm.